Varmt välkomna till Fackförbundet ST och vårt webbsända seminarium om jämställda löner. Det är idag den 8 mars, den internationella kvinnodagen, och vi väljer att uppmärksamma det faktum att kvinnors arbete fortfarande värdesätts lägre än mäns arbete. Även om det är ungefär 100 år sedan kvinnor fick rösträtt i Sverige, så kan vi konstatera att på svensk arbetsmarknad råder inte lika villkor. På den svenska arbetsmarknaden, med de siffror vi har senast från Medlingsinstitutet, vilket är 2017, så kan vi konstatera att på hela arbetsmarknaden så är det 11,3% skillnader mellan mäns och kvinnors löner. Och i staten är det 6,5% i skillnad mellan mäns och kvinnors löner. Om man inte har gjort en så kallad standardvägning, då man, som Medlingsinstitutet uttrycker det, tar hänsyn till olika former av att man befinner sig i olika former av arbeten och arbetar i olika hög grad. Men 6,5% skillnader i lön i staten betyder också ungefär 2500 kronor i skillnad per månad. Skillnaderna minskar, men det går långsamt. Och det är bara att konstatera att ska vi göra någonting åt det här, då måste faktiskt alla ansvariga ta sitt ansvar på största allvar. Därför är det så bekymmersamt att vi från förbundet i våra undersökningar där vi följer upp hur lönesättningen går till på arbetsplatserna, att vi kan konstatera att ett av de absolut mest kraftfulla verktyg vi vet funkar för att komma till rätta med löneskillnaderna, nämligen den årliga lönekartläggningen. Den kan vi konstatera att den används inte av alla arbetsgivare i staten. I våra uppföljningar av hur lönesättningen funkar så kan vi konstatera att det är hela en femtedel av myndigheterna som inte använder sig av den årliga lönekartläggningen. Det är bland dessa myndigheter flera stora myndigheter med många tusen anställda. Det är ju så att det numera är lag på årliga lönekartläggningar. Så jag måste säga att det är upprörande dåligt av svenska myndighetsledningar att de inte gör det de ska göra enligt lagstiftningen. Statliga myndigheter borde föregå med gott exempel. Men det handlar inte bara om det. Det handlar också om det att denna brist på ansvarstagande faktiskt är ett svek mot de kvinnliga anställda. För vi vet ju det att lägre lön leder också till lägre pension. Det här får påverkan på kvinnors hela liv. Vad kan vi då göra åt det här? Det är det här seminariet ska handla om. Vi har den stora glädjen att få lyssna till Marie Trollvik, som är en representant för föreningen Lönelotsarna. Föreningen Lönelotsarna, eller man skulle lika gärna kunna beskriva dem som en expertgrupp, består av ett antal individer som har lång yrkeserfarenhet av att ha jobbat eller jobba med dessa frågor. Det gäller också Marie, som själv har varit bland annat personalchef i kommunal sektor, men du har också mångårig erfarenhet från olika statliga svenska myndigheter, bland annat från JämO. Vi är jätteglada att du är här idag och ska hjälpa oss att prata om hur vi rent praktiskt kan jobba med de här frågorna. Jag vill också passa på att nämna att föreningen Lönelotsarna fick STs arbetslivs- och demokratipris i december. Just för att ni bedriver ett sånt otroligt viktigt arbete med att uppmärksamma löneskillnaderna. Men också att ni genom ert gedigna kunskapsunderlag också ger en konstruktiv och oerhört värdefull hjälp för att komma till rätta med löneskillnaderna. Vi ska strax få höra mer till om det, om ert arbete. Och jag är helt övertygad om att alla kommer att känna att vi, när vi lämnar dagens seminarium, faktiskt har fått med oss någonting i vårt fortsatta arbete för att komma till rätta med de här problemen. Men innan vi lyssnar till Marie ska vi först få höra Elin Moberg, som är utredare hos oss i förbundet, berätta lite om seminariet och lite praktiska detaljer. Varmt välkomna! Tack så mycket, Britta, för den inledningen.
Ja, jag tänkte dra lite praktiska detaljer. Jag ska säga att det är jag och min kollega Sanna Feldell som kliver in i bild nu. Som kommer försöka hantera era frågor och även moderera det här samtalet med Marie. Jag ska säga någonting om seminariets innehåll. Det här är ju ett seminarium om lönekartläggning, men det är inte en teknisk utbildning i exakt hur en lönekartläggning går till, och det är inte en utbildning i till exempel Bästa vägen, som är det lönekartläggningssystem som används inom staten. Har man frågor om Bästa vägen och exakt hur man ska gå till, så behöver man prata med arbetsgivaren, för att det är arbetsgivarens uppgift att se till att båda parter har all information den behöver om Bästa vägen, om de verktyg som finns. Och det är bra att den utbildningen sker partsgemensamt också, så det är bra att involvera dem. Ja, då kan vi börja. Ja, så är det mig. Jag har ju redan blivit presenterad som en av lönelotsarna. Och som Britta sa, så är det ju väldigt viktigt att uppmärksamma den här frågan just på internationella kvinnodagen, för lönegapet är ju faktiskt kvittot på hur jämställt det är i ett samhälle. Och det handlar ju om att kvinnor och män ska ha samma makt att forma samhället och sina egna liv. Och där är den ekonomiska jämställdheten själva grundbulten. Under det här seminariet så ska vi prata om löneskillnader på hela arbetsmarknaden och i staten. Vi ska särskilt fokusera på strukturella löneskillnader, och det ska vi strax berätta vad det är för någonting. Men också på lönekartläggning. Vi ska titta på hur det ser ut för olika utbildningsnivåer, ålder och yrken. Men själva syftet här är också att vi ska ge er argument. Vi ska ge lite råd och tips så att du som facklig företrädare kan vara mer rustad för att driva de här frågorna på din arbetsplats. På hela arbetsmarknaden har kvinnor 89% av mäns löner. På grund av att fler kvinnor än män jobbar deltid och tar ut mera föräldraledighet blir inkomsterna lägre. 77% har kvinnor av mäns inkomster. Effekterna på pension är ju väldigt stor. Kvinnor har bara 68% av mäns pensioner. Bland de fattigaste pensionärerna är majoriteten kvinnor. Enligt de senaste beräkningarna från Sveriges kvinnolobby, organisation Lön hela dagen, så jobbar kvinnor gratis 54 minuter varje dag och slutar att få betalt för sitt arbete klockan 16.06, om man tänker sig att en arbetsdag är mellan 8 och 17. Det går ju långsamt framåt, men med nuvarande förändringstakt så kommer det fortfarande ta 25 år innan vi har jämställda löner. Och SDs egna beräkningar har ju visat att förändringstakten hos medlemmarna går åt fel håll. Lönegapet har ökat med en procentenhet det senaste året. Och det har vi ju sett när det gäller olika jämställdhetsframsteg som vi har gjort i de här 100 åren eller mer. Så är det också så att vi hela tiden måste försvara de framsteg som har gjorts. Det är inte så att det går av sig självt. Britta sa ju det här, men nu ska jag visa det här i bild också, att på hela arbetsmarknaden är den ovägda löneskillnaden, det vill säga löneskillnaden utan hänsyn till andra faktorer, utbildning med mera, då var den 11,3%. Och det är ju alla löner uppräknat till heltid då. Det motsvarar alltså 4 000 kronor i löneskillnad per månad mellan könen. För den statliga sektorn var skillnaden 6,5%, det vill säga 2 500 per månad. Och för medlemmar i ST så var skillnaden 10%, vilket motsvarar 3 400 kronor. Medlingsinstitut och många andra gör ju beräkningar av löneskillnader som visar den här med minskningen som vi pratade lite om innan. Men de här beräkningarna menar vi från lönelotserna ger en helt ofullständig bild. Och en anledning till det är att de inte beräknar den strukturella löneskillnaden som finns på arbetsmarknaden, och som faktiskt är ett av skälen till att vi har de här bestämmelserna i diskrimineringslagstiftningen. Ja, men jag tänkte, kan du berätta lite mer om vad strukturella löneskillnader innebär? Ja, strukturella löneskillnader, det innebär att de som arbetar i ett kvinnodominerat yrke har lägre lön än de som arbetar i andra yrken, det vill säga både jämna yrken med jämn könsfördelning och mansdominerade yrken. Och det här kan man ju se statistiskt i lönestatistiken på hela arbetsmarknaden, och man kan också se det på en arbetsplats. Men
för att göra en jämförelse så måste man också beräkna om de här yrkena är likvärdiga, det vill säga att de har jämförbara svårighetsgrad eller krav i arbete. Och då måste man göra någon form av arbetsvärdering eftersom det krävs den här jämförelsen då. Och som sagt så vi lönelotsarna, vi har bestämt oss för att ge den här annorlunda bilden och därför har vi arbetsvärderat i princip alla yrken på hela arbetsmarknaden förutom chefsyrken och militära yrken. De är inte med i våra beräkningar. Och varje år så släpper vi en ny rapport kring det här lönegapet, det strukturella lönegapet, och i år har vi faktiskt tagit fram en sån rapport för staten eftersom vi har fått det här fina arbetslivs- och demokratipris. Och det är det vi ska berätta lite grann om nu. Och jag vill också säga det för er som är vana att jobba med lönefrågor som ser på det här att ni är vana att använda bästa koder. Och ni har också en lite annan lönestatistik för ni använder ju branschlönestatistiken, den som ni har gemensamt med Arbetsgivarverket. Vi beräknar utifrån den officiella lönestatistiken som SCB och Medlingsinstitutet har fram varje år. Den används ju för alla arbeten på hela arbetsmarknaden för att man ska kunna jämföra löner mellan olika sektorer och branscher. Och därför så har den en annan klassificering som kallas för SSYK. Och SSYK då, det motsvarar inte exakt bästa, men ni kommer att känna igen er. Och SSYK är en standard som används i Sverige, men den används också i hela Europa så att man kan ta fram europeisk lönestatistik och jämföra mellan olika länder. Så det är ju väldigt bra att vi har såna här starka verktyg idag. Och det som jag ska visa strax, det handlar också om hela staten. Jag har inte bara tagit fram STS-grupper. Och det är en poäng i sig, för att när ni ska jobba med lönekartläggning så är det ju hela arbetsplatsens löner oavsett vilket fack man är organiserat i som ska jämföras. Och ni ska också samverka på tvärs av facklig tillhörighet. Det här, i det här stora diagrammet nu som ser lite komplext ut så ser ni att det finns röda turkosa staplar. Och de röda staplarna står för kvinnodominerade yrken och ett kvinnodominerat yrke det är när det är 60% eller mer kvinnor i det yrket. De turkosa staplarna står för att det är jämna eller mansdominerade yrken. Och varje av de här staplarna innehåller ganska många yrken som bedöms ha samma svårighetsgrad, det vill säga att de har likvärdiga arbetskrav. Och inom de statliga sektorn så har ju vi i den här statistiken tagit med 161 yrken som vi också har arbetsvärderat då. Ni kan ju börja titta på kolumnen A och där ser ni att det är en väldigt stor spännvidd mellan den röda stapeln och den turkosa stapeln. Och det är faktiskt 10 580 kronor, det vill säga 21%. Och i gruppen A där finns alla yrken värderade som det är högst krav på utbildning, men också på ansvar och för olika saker. Och när vi har bedömt ansvar, då har vi också tagit in ansvar som en yrkesgrupp kan ha för människor, inte bara det ansvar man har för ekonomiska värden och materiella värden. Och då blir det lite andra resultat faktiskt. Exempel på kvinnodominerade yrken i den här gruppen A, det är veterinärer, arkitekter, psykologer, som är stora grupper. Andra är domare och åklagare, jämn könsfördelning. Och vi har också civilingenjörsyrkena här som är mansdominerade. Professorer finns också i den gruppen. Och sen så har vi ju en fördelning här. Om ni tittar på alla de andra staplarna så finns det staplar från A till och med K. Och i fallande ordning, både när det gäller yrkenas svårighetsgrad, men ni kan också se att lönerna är i fallande ordning då utifrån de här svårighetsgraden. Och i 7 av de här 11 grupperna så har kvinnodominerade yrken lägre än de övriga yrkena. Och det är det här som är det strukturella lönegapet som vi pratar om. Om vi tittar på gruppen C till exempel, där är inte nästan något gap, det är bara på 340 kronor. Det är också en grupp som kräver högskoleutbildning. Ett stort kvinnodominerat yrke här är personal- och HR-specialister. Ett yrke med jämn könsfördelning är systemförvaltare.
Två stora mansdominerade yrken är poliser och IT-specialister. Vi kan också titta i gruppen I. Det är yrken som kräver gymnasieutbildning. Och i den här gruppen finns till exempel ett kvinnodominerat yrke som djurskötare. Ett jämnt yrke är biblioteks- och arkivassistenter. Ett mansdominerat yrke är bevaknings- och säkerhetspersonal. Och den genomsnittliga löneskillnaden mellan kvinnodominerade yrken och övriga i gruppen I är 5 500 kronor, det vill säga 18%. Det här är det strukturella lönegapet. Och det är det här vi ska nu belysa, att vi måste ju jobba med det här också. Vi kan inte bara titta på de lika arbetena. Men, och det betyder alltså att i grupp efter grupp och yrke efter yrke, fast man har likvärdiga arbetsuppgifter, så har kvinnor alltså lägre lön? Ja. Hur ser det ut om man tittar på utbildningsnivå då? Ja, där ser vi ju det andra mönstret. Det är att det genomsnittliga skillnaden, om man drar en genomsnitt på hela linjen, så är skillnaden i staten 4 200. Det är alltså något lägre än på hela arbetsmarknaden, där det är 4 900. Men man skulle ju hoppas att det var ingenting. Yeah. Ja. Jo, du frågar mig om utbildning. Här ser vi ett annat mönster. Och det kan jag ju säga direkt, att utbildning lönar sig. Det kommer vi att se, men allra mest för män. Här har vi delat upp alla de här yrken vi har studerat i staten fortfarande utifrån vilken utbildning som krävs i yrket. Vi har delat upp på eftergymnasial utbildning, 3 år eller mer. Det vill alltså säga de som har en högskoleexamen. Eftergymnasial utbildning på kortare tid, 2 till 3 år. Gymnasial utbildning och grundskoleutbildning. Och kvinnor, ser ni här, det lönar sig för kvinnor att ha utbildning. Grundskoleutbildade, de har i snitt 23 900 och de som har en lång högskoleutbildning har 38 800. Så här ser man ju att den investeringen är lönsam. Nu ska vi titta på på männen. Ja, det lönar sig för dem också, men de i toppen här har de alltså 42 200. Det vill säga en skillnad på, ska vi se, över 3 000 kronor är det faktiskt. Ja, hur kan det komma sig, kan man ju undra. Och även på de lägre utbildningsnivåerna så är det en stor skillnad. Till exempel för dem med grundskoleutbildning, 2 200 kronor. Exempel på yrken i den här gruppen är på den eftergymnasial längre än 3 år, planerare och utredare, forskarassistenter, revisorer, jurister, professorer. I den mellanlånga utbildningsnivån så har vi exempel inköpare, upphandlare, djurskötare, bildsändningstekniker, GIS-ingenjörer och kartingenjörer. Inom den kortare utbildningsnivån på gymnasial nivå har vi kriminalvårdare och finmekaniker. Ja, det var bara några exempel så att ni vet vad vi pratar om. Förutom skillnader på kvinnor och män, finns det några skillnader om det är kvinnor- och mansdominerade yrken? Ja, det gör det. Och la oss titta på utbildningsnivån och könsfördelningen i yrket då. Om vi först tittar på de kvinnodominerade yrkena. Där har vi alltså slått ihop både kvinnor och mäns löner. Vi tittar inte på kvinnor och män separat nu. Men då ser vi, vi kan ta bara de kvinnodominerade först. Där ser vi ju mönstret här. De med lägst nivå och de med högst nivå. Det är ju liknande det vi såg på den förra bilden för kvinnorna. Titta nu på jämna yrken. De har något högre lönenivå och ganska stort skillnad i de som har mellanlång utbildning. Och så ska vi titta på de mansdominerade yrkena. Titta på vilken skillnad. Det är alltså en skillnad på 12 000 kronor för de som har lång utbildning i ett kvinnodominerat yrke och de som har det i ett mansdominerat yrke. Och då vet ju vi att idag så är det ju en majoritet av kvinnor som är de som går i högskolan och tar examen på högskolan. 67% är det väl cirka idag. Varför får inte de full utdelning för sin utbildning? Ja, när man tittar på den här bilden tycker jag, då kan man ju undra vad det är som gör att utbildning inte lönar sig i kvinnodominerade yrken.
Ja, alltså det finns ju många saker om det. En sak är ju som jag tycker man kan fundera på om det är, har att göra med diskriminering på grund av kön. Men vi har också sett en annan sak som är väldigt intressant, och det är att både i mansdominerad och kvinnodominerad så lönar det sig inte att ha arbeta med människor. Alltså de som jobbar i kontaktyrken och andra yrken direkt med människor, de har lägre lönenivåer. Så trots att det hävdas att det är det viktigaste vi har, att jobba med människor, så lönar det sig inte i plånboken. Och många av de utbildningar som är kvinnodominerade, det handlar ju om den sortens yrken faktiskt. Okej, då har vi tittat på olika yrken och vi har tittat på utbildningsnivå. Mm. En sak som vi har sett i STs, eller i den partsgemensamma statistiken på STs medlemmar, är ju att det händer någonting med löneutvecklingen när man kommer upp i 35-36 års ålder. Mm. Har ni också sett den tendensen? Ja, det har vi sett. Och det är ju ett annat mönster här då. Om ni tittar på de här staplarna så har vi ju delat upp lönerna. Det är fortfarande så att de röda staplarna är kvinnodominerat och de gröna är jämna eller mansdominerade yrken. Och då, nej förlåt, nu är det bara kvinnor och män här. De röda kvinnor, de turkosa, är män. Och där ser vi att i början så är det ganska jämnt och till och med så att kvinnorna har lite högre än män. Men sen när du kommer upp i den åldern när du föder barn, 30-39, och senare när du också kanske börjar jobba deltid som kvinna, då börjar det att bli större och större lönegap mellan könen, och det fortsätter hela vägen fram till pension. Och mens männens löner fortsätter att stiga när de har passerat 60, så ser ni här också att kvinnornas löner gör inte det. De sjunker något. Och en förklaring till det kan väl vara att de som idag är i den åldersgruppen 60 plus, där har inte kvinnor gjort karriär på samma sätt. Men något mysko är det ju. Varför ska de sjunka? Det har inte jag någon riktig förklaring till. Och man ser också här i den bilden, just som du är inne på Elin, det här är ett straffet man har för att skaffa barn. Om man är kvinna. Om man är kvinna, och det har att göra med ledighet och frånvaro. Vi ska komma till det lite senare idag. Ja, och sen så, nu vill jag avsluta den här statistikdelen här med att visa på att, för nu har vi pratat om likvärdiga arbeten och vi har pratat om strukturella löneskillnader. Men vi ska ju idag också prata om lika lön för lika arbete, det vill säga lön i samma yrke. Och då har vi tagit med några exempel på att det är inte jämställt inom yrkena heller. Vi ska först titta på några kvinnodominerade yrken. Och här har vi tagit upp kontorsassistenter, sekreterare, handläggare och administratörer. Arbetsförmedlare. Och glädjande nog så är det ingen lönegap hos arbetsförmedlare, i alla fall inte vad vi har sett i vår statistik. Men vi ser det ju bland handläggarna. Om ni tittar här så är det de röda, det är kvinnorna, och de turkosa är männen. Och där finns, männen har högre löner, och det gäller också för sekreterare och kontorsassistenter. Trots att det är ett kvinnodominerat yrke också. Titta på nästa stapel här, så tittar vi på jämna yrken. Och där är det biblioteks- och arkivassistenter, vårdare, bonusstödjare och doktorander. Och det är inte så jättestora skillnader här, men den finns. Doktoranderna, varför har kvinnorna lägre, kan man fråga sig. Och det är en liten skillnad också i biblioteks- och arkivassistenterna. De mansdominerade yrkena då slutligen. Där har vi kriminalvårdare, behandlingsassistenter och tull- och bevakningspersonal. Och här häpnar man ju över den där tull- och bevakningstjänstemännen. Vad kan det bero på? Det undrar jag. Är det så att det är att man gör olika karriär inom yrket i den här gruppen? Det kanske det är. Men jag tycker att det är intressant om man tittar i kvinnodominerade yrken, den som är övriga handläggare. Ja. Det är ju en ganska stor medlemsgrupp för oss. Mm. Och det ser ju inte jättestort ut det här gapet, men det kan ju röra sig om ett par tusen kronor då, som kvinnor tjänar mindre i. Mm. Trots att man alltså jobbar i samma yrke. Mm. Det kan du göra. Och, alltså, jag tycker att det är djupt störande och väldigt otidsenligt att veta att med samma utbildning, samma arbetsuppgifter och skicklighet i arbete, så har jag som kvinna en statistisk sannolikhet att tjäna mindre än en jämförbar kollega bara på grund av mitt kön. Håller ni inte med?
Har vi fått in några frågor i chatten? Det var en fråga här kring en tidigare bild om kvinno- och mansdominerade yrken. Om den gäller hela staten eller om den gäller staten eller hela arbetsmarknaden. Det gäller staten. Alla bilderna jag visat gäller staten förutom de två första som gällde hela arbetsmarknaden. Då har vi klart det. Då kan vi börja prata om vad vi som fackliga kan göra för att påverka det här. Ja, och då tänkte jag att det ska handla om det här med lönekartläggning. Att du som facklig förtroendevald, du kan påverka lokalt så att det görs en årlig lönekartläggning. Och vi tycker också att det finns många saker du kan påverka genom att lära dig argumenten. Och lära dig argumenten som kanske, hur du ska kunna besvara de argument som kommer. Och vilka frågor du kan ställa till en lönekartläggning. Och mot slutet av seminariet ska vi prata lite om andra saker du kan påverka också. Ingångslöner och syn på föräldraledighet och deltid. Men det största kommer att handla nu om lönekartläggningen. Och får jag flika in där vad gäller, för det låter ju... Vi vet ju att det finns ett krav i diskrimineringslagen om att man ska göra årlig lönekartläggning. Ja. Så där kan man tänka, men det är väl inte så mycket för mig som facklig att göra, för det, ja, det ska ju arbetsgivarna göra. Mm. Men vi har ju i SD skickat ut en löneenkät. Och där visar det sig att det finns i flera av våra stora myndigheter, eller flera av våra myndigheter och vissa väldigt stora myndigheter, så gör man faktiskt inte en årlig lönekartläggning. Mm. Så att som förtroendevald är det ett bra första steg att undersöka om det ens har gjorts en lönekartläggning på ens arbetsplats. Ja. Och det kravet gäller ju alla, oavsett hur många anställda man har. Det gör det. Alla arbetsgivare ska ju göra en lönekartläggning varje år, och är man 10 eller fler anställda, då ska det dokumenteras. Då tittar vi först på vad är det hela lagstiftningen syftar till. Ja, det är att upptäcka åtgärder och förhindra osakliga löneskillnader i lön och andra anställningsvillkor mellan kvinnor och män. Därför ska arbetsgivaren varje år kartlägga och analysera löneskillnader. Och då är det ju den här lönekartläggningsprocessen. Vi har delat upp den i 6 steg. Och första steget handlar ju om att planera och rigga för samverkan. Och sen så ska man analysera lönebestämmelser och rutiner. Och sedan går vi in på analys av lika arbeten för att gå vidare till likvärdiga arbeten. Och slutligen när vi är färdiga med själva analysen, då ska vi dokumentera den och ta fram en åtgärdsplan. Och sen, sist men inte minst, så ska det utvärderas och följas upp inför nästa års lönekartläggning. Och för oss så är det väldigt viktigt också här att det här ska kopplas ihop med den årliga löneöversyn, så inte det här ska stå för sig självt. Och om vi tittar först på det första steget här då, och planera och samverka, då är det ju så att, det är klart och tydligt skrivet i lagen att arbetstagare och arbetsgivare ska samverka. Och arbetsgivaren ska förse en arbetstagarorganisation med den information som behövs för att organisationen ska kunna samverka i arbetet med aktiva åtgärder, varav ju lönekartläggningen är en del. Och det här är något som jag tycker att ni ska fundera lite extra på, för att ofta så kan jag höra att ja, vi har inte tillräcklig kunskap eller vi har inte tid och så vidare. Men jag ser det så att lagstiftaren tycker att det ska vara inte bara en rättighet för facken att samverka, utan också faktiskt en skyldighet. För att det betyder att ni är viktiga i det arbete som är lokalt för att åstadkomma jämställdhet på arbetsplatsen. Ni som lokalt förtroendevalda har kunskap om både om de olika arbetena som utförs, men också om organisationen, och ni har en värdefull resurs i arbetet. Så jag tycker att ni ska lägga er i, ni ska driva på, ni ska ställa frågor och ni ska vara delaktiga i det här arbetet. Ibland så ser jag också att organisationerna får ett färdigt resultat från HR-avdelningen och tar ställning till med budskapet att ja, vi har gjort en kartläggning och allt så bra ut. Och det tycker jag inte att man ska nöja sig med, utan att man ska be om att få den information som behövs. Och det har ju ni också inskrivit i era avtal, så jag ser inte att det ska vara något problem att få det. Men det kanske gäller ibland att driva på den här saken så att man kommer in på ett tillräckligt tidigt tidspunkt. Så man har en realistisk möjlighet att ge inspel.
En tredje sak som är lite speciellt för de av er som sitter här som har förhandlat mycket lön, så är det ju alltid så varje fack för sig, och det gäller att få de egna medlemmarna att de ska få bäst resultat, och det gäller väl fortfarande i sig för en facklig organisation. Men just när det gäller lönekartläggningsbestämmelserna så är det så att då har ni ett ansvar för hela, alla de anställda, och att det ska vara ett jämställt resultat. Och det vill säga att ni måste sitta med samtliga fack på arbetsplatsen och samverka tillsammans med arbetsgivaren. Och ett tips där är att tänka på hur ni brukar jobba med samverkan. I vanliga fall så går det också kanske bra. Steg två då, granska praxis och bestämmelser. Ja, det här handlar ju om att gå igenom alla löneprinciper, kriterier för lönesättning, för att säkra att ni har en saklig lönesättning. Och till exempel att titta på förmåner, villkor och principer så att de är tillämpas och utformade lika så och könsneutralt. Om det finns lönesystem med olika lönedelar och tillägg ska dessa också granskas och analyseras. Ofta är ju idag både kollektivavtal, löneprinciper och riktlinjer utformade på ett sådant sätt att det är könsneutralt. Jag tror att det är väl här tillämpningen som i så fall brister, och det ska vi alldeles strax komma in på. Om vi går ner på nästa steg, lika arbeten. Och i lagen så står det ju att arbetsgivaren ska analysera om förekommande löneskillnader har direkt eller indirekt samband med kön. Analysen ska särskilt avser skillnader mellan kvinnor och män som utför arbete som är att betrakta som lika. Och lika arbete, det är ju hos er ofta arbeten som har samma bästa kod. Och här har ju ni, som Elin nämnde först, ett partsgemensamt verktyg, bästa vägen, där ni har ett tillvägagångssätt för det. I vårt exempel som vi strax ska visa så är det ju SSYK och de yrkesbenämningar som finns där. Och nu ska vi strax visa ett exempel på hur en lönekartläggning kan se ut. Men under tiden jag visar det och pratar om det så vill jag att ni var och en ska fundera igenom. När vi har gjort lönekartläggning hos oss så möts vi av de här argumenten eller de här synpunkterna som gör att vi inte kommer vidare. Ni får gärna skriva in till frågor och svar under tiden, så ska vi fånga upp dem när jag har gått igenom den här delen med lönekartläggning av lika arbeten. Skulle vi kunna summera upp? Det har kommit några frågor kopplat till det vi har pratat om nu. Ja. En fråga var mer kanske en summering av delarna som du tog upp kring samverkan. När man har problem som facklig företrädare att få insyn i hela processen. Är det någonting man kan förvänta sig, om man summerar upp det du sa kring samverkansdelarna? Att det är från att tanken väcks kring att man ska börja planera för löneprocessen, att det är redan där man kan förvänta sig som facklig att man är med i samverkan? Det tycker jag. Jag tycker när den årliga lönekartläggningen ska inledas på arbetsplatsen, då är det väl dags att börja med ett samverkansmöte och berätta att nu har vi tänkt att starta, och gärna att man då har ett underlag att samverka kring också, som man redan har tagit fram en statistik, så man ser om man har liksom lite preliminära problem. Det är ett bra sätt att börja. Och också att man ritar upp den här processen, till exempel det här i hjulet som jag visade alldeles nyss. Den andra frågan gällde just årlig lönekartläggning och om en arbetsgivare inte följer, vilket vi nu enligt vår egen undersökning har sett, att en arbetsgivare inte gör årlig lönekartläggning. Vilka påföljder är frågan, eller vad kan hända om en arbetsgivare inte gör en årlig lönekartläggning? Ja, alltså diskrimineringsombudsmannen finns ju där, och man kan ju anmäla till diskrimineringsombudsmannen, och det finns också en diskrimineringsnämnd som kan utdöma viten. Så det är klart och tydligt inskrivet i lagen. Och det här är ju också någonting som vi som fackförbund kan gå till den nämnden. Det kan ni göra. Tyvärr så är väl det någonting som används lite för lite, tycker jag. Där borde man ju utnyttja den delen, och jag tycker också att de viten som har utdömts har varit allt för få och väldigt billiga också. Här skulle vi kunna göra väldigt mycket mer. Så det är lite mer kraft bakom de här orden och bestämmelserna. Okej, ska vi ta och gå in på det här med lika arbeten?
Här har vi tagit fram ett antal yrken och tycker inte att ni behöver att titta så mycket på vilka löner yrkena har. Det är rätt löner, det är det, men det här är ju ingen typisk arbetsplats som har så många olika yrken. Som är både kriminalvårdare och arbetsförmedlare på samma arbetsplats. Det har vi nog inte, men ni kan i alla fall få se. Det första man gör är alltså att man tar fram de här statistikkod och vilket arbete eller vilken befattning vi pratar om. Och sen så ska man ta fram en könsfördelning, hur många kvinnor och män sammantaget. Och så ska man ju räkna fram också procentuell könsfördelning i yrket. Och sen så ska vi ta fram medellöner. Om ni har någon fråga om det här med medianlön och medellön, så är det så att om det är över 20 stycken så är medianlöner i lönestatistiken mer rättvisande. Men det är det ju i regel inte inom en yrkesgrupp på en arbetsplats, och då använder vi i vanliga fall använder vi medellöner i själva lönekartläggningen. Och här får vi fram den här viktiga procenten. Och det är den vi ska titta på i lönekartläggningen av lika arbeten. Om ni ser i den turkosa kolumnen där som det står kvinnors lön i procent av mäns, och där finns det mellan 100 och ner till 92%. Och där det står 100, ja där är det okej. Men så fort det står något annat, om det står 101 eller om det står 99, då ska man titta efter om det här kan vara en löneskillnad som beror på kön. Och till vår hjälp så har vi också lönespännvidden, eller lönespridningen. Så vi ser vilken är den lägsta lönen för kvinnor, vilken är den högsta lönen för kvinnor och vice versa för lägst och högst för män i varje yrke. Det som är nästa steg här är ju att i det här fallet så är det, ja, det är väl en sex yrken som vi måste gå igenom här och titta noggrannare på. Och sen så är det några yrken på slutet här som är helt kvinnodominerade eller helt mansdominerade. De behöver vi inte att titta på, för att där finns ju ingen av det andra könet att jämföra med. Det betyder inte att de går fria, för vi kommer att fånga upp dem i kartläggning av likvärdiga arbeten. Och stegen är ju så här då att här måste ju arbetsgivaren gå tillbaka och titta på yrke för yrke. Vi brukar få fram ett plottdiagram här som man kan titta på hur de lägger och sprider sig på olika ålder, och man kan också lägga in andra mått, till exempel år i yrket eller vad man vill göra för att studera vidare. Men det som ofta är att man nu måste gå tillbaka till vederbörande chef och diskutera utifrån de löneprinciper som gäller, eller de lönekriterier som gäller. Är det här en rätt lön? Varför har den här kvinnan som är handläggare här, varför har hon lägre lön än den här mannen som har samma yrke? Och då måste man ju kunna bevisa då att ja, men den här mannen, han har då en bättre skicklighet i arbetet. Det är väl i stort sett det argumentet som gäller när det gäller individuella löner. Det kan ju finnas annat, till exempel att man har en så kallad historisk lön, att man har haft en annan tjänst tidigare och avtalsenligt varit omplacerad. Men då kan man ju hålla borta den lönen. Men i övrigt så kan inte jag se så mycket annat här, att det är den individuella prestationen som ska skilja sig åt. Naturligtvis har det ju kanske lite att göra med anställningstid. Att man nyanställda har ju ofta lite lägre löner än de som har arbetat längre på en arbetsplats. Det här med sambandet mellan prestation och lön. På den ena axeln här så ser ni lön mellan 26 och 34 000, och på den andra ett tänkt prestationsmått. Man kan ju tänka sig att man får fram någonting efter lönesamtalen, och här har vi ju då samma yrke. Och vi har fem personer som har samma jobb här, och om man ser då på Stina, Kalle och Johanna, så Stina, hon har lägst prestation och lägst lön. Kalle har medelhög och medelhög lön, och Johanna har högst prestation och högst lön. Det är ju själva idealbilden, då är det ju bra, så ska det vara. Men titta här nu på Johan, han har ju allra högst lön kan vi ju se i den här diagrammet, men han har bara den lägsta prestationen. Och Karin har allra högst prestation men allra lägst lön.
Och då ser jag att här är vi detektiver, alltså vi är lönedetektiver och vi ska leta reda på varför är det på detta vis, så är det verkligen sakligt eller har det hänt någonting här? Det är det den här steget i lönekartläggningen går ut på. Och här kan ni kräva att arbetsgivaren sakligt motiverar utifrån de lönekriterier som är fastställda på arbetsplatsen, varför Johan och Karin har de här lönerna. Det kanske inte stämmer att de har låg prestation då, men om man inte kan sakligt motivera så är det här någonting som ska gå till åtgärdsplanen. Jag vill också varna lite på den punkten, för det är ju ofta här det strandar lite grann tycker jag i praktiken. En annan sak kan ju vara det här att man är, när arbetsgivaren då, när ni sitter där och diskuterar de här individuella lönerna, så kan det vara så att man använder samma argument fast på olika sätt. Till exempel så kan det heta att ja, hon ligger så lågt, om vi tar tillbaks här nu, Karin här, ja, hon ligger så lågt i lön för att hon är nyanställd. Och så säger man, därför är det sakligt, ja, och Johan han ligger så högt för han är nyexad och han kommer med färska kunskaper från högskolan. Alltså man måste vara konsekvent och det är här ni ska vara lite detektiver och se att verkligen lönepolitiken används på det sätt som är tänkt. Jag kan bryta in här nu kring just underlaget. När du säger att vi efterfrågar den typen av prestationsbedömning eller så om vi hittar skillnader. Skulle du säga att man som facklig företrädare kan förvänta sig att en arbetsgivare upprättar en sån? Har vi rätt till det? Och kan vi förvänta oss att arbetsgivarens motivering till skillnader är skriftlig? Jag vet inte hur långt man kan gå. Jag är ju van att man i samverkanssituation där kan förklara det här muntligt. Men i dokumentationen så måste man ju skriftligt beskriva att man har gått igenom att och man kan ju inte gå in på den enskilda anställdes egenskaper eller prestationer i en sån. Men man skulle kunna skriva då att vi har en kvinna som har låg lön, men vi har bedömt att det här är sakligt utifrån lönepolitiken. Så kan man, tänker jag, skriva. Så att man i alla fall går ett sånt steg att man ska kunna gå efter i den dokumentationen och se att var och en av de här lönerna är förklarade. Så kan jag tycka. Och jag vill också säga en sak om att det här med, det är inte så konstigt heller att vi bedömer kvinnor och mäns arbete olika. För det handlar om medvetna värderingar som de flesta av oss har. Det handlar om genussystemet där det manliga värderas som lite bättre, lite viktigare än det kvinnliga. Och det här finns liksom hos oss som personer och hos de som är chefer och säkert hos er som är fackliga företrädare. Och även om vi jobbar med det så kan det finnas kvar. Jag har ett par studier som jag bara vill hänvisa till här. En studie av studenter vid ett amerikanskt universitet visar exempelvis att manliga studenters kunskap och förmåga överskattades, särskilt av andra manliga studenter. En annan studie från KTH finner att retoriken som används för att prata om och beskriva manliga och kvinnliga chefer skiljer sig på ett avgörande sätt. Kvinnor beskrivs ofta som de har ett avgränsat potential, medan mäns potential beskrivs som obegränsat med ord som framåtblickande till exempel, trots att de uppvisar ett väldigt likt beteende i en samma situation. Ja, det tolkas olika. Och jag nämnde det här med historiska löner också, att en anställd avtalsenlig att få behålla en högre lön efter omplacering. Det kan vara ett sakligt skäl, men jag tycker det är viktigt att man ställer frågan där, hur lång tid är det ett sakligt skäl? Är det 1 år, 5 år, 10 år, 20 år? Alltså min fråga är, ska vi fortsätta att lägga på hela vägen lika mycket till den här personen? Ja, då blir det ju aldrig rättvisa löner. Och ni måste ändå tänka på att ofta så är det ju män som har de här hysteriska, nu sa jag det ordet, jag kallar det hysteriska löner. Det är ofta män som får behålla de här historiska lönerna, kanske för att historiskt sett har det faktiskt inte varit lika många kvinnor på chefspositioner. Men det kan ni fundera på också i er roll som facklig företrädare. Hur mycket ska ni kämpa för att den här personen då ska få behålla samma löneutveckling som den har haft förut? För det sker ju alltid en förhandling. Då måste ni tänka jämställdhet också, tänker jag då. Då ska vi ta likvärdiga arbeten.
Ja, då står det i lagstiftningen att analysen ska särskilt avse skillnader mellan en grupp arbetstagare som utför arbete som är eller brukar anses vara kvinnodominerat och en grupp som är att betrakta som likvärdig men icke är kvinnodominerat. Och vi ska också titta på om det finns grupper som har lägre svårighetsgrad i arbete men som kan ha högre lön än en annan grupp som är svårare i arbetsuppgifter. Och det står också att man utifrån en sammantagen bedömning av de krav arbete ställer och dess natur kan anses, ja, och att bedömningen ska göras med beaktande av kriterier som kunskaper, färdigheter, ansvar, ansträngning och arbetsförhållanden. Och när ni gör det här, då är det ju också så som vi har sagt här att många använder den här bästa vägen för att definiera vilka arbeten som är likvärdiga. För att bästa system i sig är inte konstruerat så att man kan direkt göra likvärdiga jämförelser över arbetsområdesgränserna. Om ni ska använda bästa vägen, då är det ju viktigt att de som är med i den här gruppen som ska jobba med lönekartläggningen också har kunskap om lönearbete och bästa koder. För det gäller ju att det som jämförs då i det här arbetet och i det här steget i processen också motsvarar de här kriterierna som står i lagen. Alltså att man verkligen väger in kunskaper och färdigheter, ansvar och så vidare. Vi lönelotsarna använder arbetsvärderingsverktyget Analys Lönelots som togs fram av JämO och sedan har tillhandahållits av diskrimineringsombudsmannen. Fram till förra året då vi lönelotserna tog över det och från och med nu så kan man ladda ner det verktyget kostnadsfritt från vår hemsida. Och likvärdiga arbeten, ja vi har ju samma yrken, det kanske är lite andra här men det är ju samma yrken vi tittar på men nu ska vi vrida det på ett annat sätt. Vi förutsätter att vi har gjort en arbetsvärdering och det syns ju här i det här med grupp som är i den första kolumnen. Här har vi tagit fram grupperna C, F, H och K. Och där är ju samma grupper som vi hade med i den första tabellen med de röda och gröna staplarna. Och vi kan titta på nästa. Det är väldigt viktigt här att räkna fram könsfördelningen. Och i vår tabell så är de kvinnodominerade yrken turkosa. De som här ser ni att några yrken har 60 och några 71, 78 och 64%. Det är de vi ska jämföra. Då ska vi jämföra dem med de övriga inom varje grupp. Så om vi ser här nu så i grupp K finns inga kvinnodominerade. Då kan vi hoppa den gruppen. I grupp H, där finns ett, det är kontorsassistenter. Det ska jämföras med utbildare och instruktörer. I gruppen F har vi två kvinnodominerade yrken, socialförsäkringshandläggare och arbetsförmedlare. De ska jämföras med drifttekniker IT. I gruppen C så har vi en kvinnodominerad grupp, det är övriga jurister som ska jämföras med poliser och övriga IT-specialister. Nu ska vi se på lönerna då. Och här är det också, nu får ni hålla tungan rätt i munnen för att nu är det hela gruppens lön, både kvinnor och män, sammantagna lön som ska jämföras. Och skälet till det är att det kan finnas män i kvinnodominerade yrken som drabbas just av det här att man har lägre lön för att man finns ett kvinnoyrke så kallat. Och här så också har vi det samma här med lönespridningen. För att egentligen så är det viktiga här nu att titta på hur det ser ut i varje grupp. Och om ni följer med mig, vi kan ju börja på grupp K. Jag sa redan att här finns inget så vi hoppar upp till grupp H. Där har vi kontorsassistenterna, de har 28 000, men utbildare och instruktörer har 32. Ja, om det är så att de här två grupperna är likvärdiga, nu är det inte säkert att ni kommer fram till det, men i det här exemplet så har vi sagt det. Då måste man analysera vad är det för skäl till det. Att de ska ha 4 000 mer i lön, de som är icke-kvinnodominerade. I gruppen F, där har vi två kvinnodominerade som har lägre än en grupp. Det är gruppen IT-tekniker som har 5-6 000 kronor mer än de kvinnodominerade. Det måste förklaras och analyseras. Och i gruppen C så har vi juristerna som ligger lägre än IT-specialister. Samma här, måste förklaras. Och sen så ska vi också göra en kontroll om det ligger några grupper som har några yrken här som ligger en
en lägre svårighetsgrad men som har högre lön. Ja, jag håller med, ni sitter säkert där och tittar på det här och försöker att hålla tungan rätt i munnen och följa med, för det är lite tekniskt det hela här. Men alltså, man måste göra den sista kontrollen av att det inte finns någon som har högre lön med lägre svårighetsgrad som är icke kvinnodominerat. Det har vi faktiskt, de här utbildare och instruktörer i grupp H. De har ju högre lön än arbetsförmedlare och socialförsäkringshandläggare. Alltså måste vi göra en kontroll där. Vad beror det på? Och då sitter ni och tänker, ja, vad kan det bero på då? Ja, kan det bero på individuella prestationer? Ja, det kan det faktiskt göra när det är så små grupper. För att ofta så på en arbetsplats så kan det ju finnas bara en IT-specialist till exempel. Och den här IT-specialisten råkar att ha väldigt hög prestation eller väldigt lång erfarenhet eller väldigt stort ansvarsområde utöver det som ligger i befattningens grundroll. Då kan det ju vara ett sakligt skäl som är motiverat. Ett annat som är ofta det som hävdas oftast särskilt när det är större volymer, för att man kan ju faktiskt inte säga att gruppen arbetsförmedlare, som om vi har 50 arbetsförmedlare och så jämför de med en annan grupp, gruppen utbildare, och så 50, kan vi inte säga att arbetsförmedlarna presterar sämre än utbildarna. Det funkar ju inte så på gruppnivå. Det handlar ju i så fall bara om enskilda individer. Men då är det ju det här med marknaden som är huvudargumentet som vi brukar få in här. Ja, marknaden, det kan vara ett sakligt skäl. Marknaden i betydelse att det är svårt att rekrytera och behålla arbetskraft, det är ett sånt skäl. Men det ska ni inte acceptera bara slentrianmässigt, att man säger att ja, det är svårare, det är högre läge, utan att det ska bevisas. Vi har till exempel försökt att rekrytera den här gruppen, vi fick inga sökande på grund av vårt låga löneläge, så vi var tvungna att gå upp. Det är ett sakligt skäl. Men då ska också hela löneskillnaden förklaras. Det har ju EG-domstolen slagit fast i en dom för några år sedan. Att det var en löneskillnad på 10 000 och det här med marknadsskäl kunde förklara 4 eller 5 000 av den löneskillnaden. Men resten kunde inte förklaras. Ja, då blev det en åtgärd. Så man ska vara lite noggrann här. Nu är jag nyfiken på att höra om det kom in någon fråga. Ja, det har kommit lite frågor. En fråga har ju att göra med lite vad man kan använda som motivering från arbetsgivarens sida. Men ekonomiska ramar, vi kommer in på det lite kanske när det gäller åtgärdsplan och så. Men kan en arbetsgivares ekonomiska ramar vara ett skäl för att inte justera löneskillnader? Nej, alltså, det kan det inte vara. Det skulle strida mot lagstiftningen. Men man har möjlighet i åtgärdsplan att lägga ut lönerna på 3 år. Det har man. Ja. Jag tycker då vi går till åtgärdsplan. Jag ville bara prata lite här. Den här bilden skulle visa att lönen är olika delar som vi har varit inne på nu. Det med arbetskraven, det är ju i alla lönesystem står för den största delen av lönen, nämligen vilken befattning eller vilket arbete jag har och som definieras av er kanske i bästa eller av hos oss här av arbetsvärderingskraven. Och sen så har vi marknad som kan vara för ett visst yrke för att det är svårt att rekrytera, men vi har ju också olika lokala marknader, till exempel så är löneläget högre i Stockholm än vad det är i Göteborg, och Göteborg högre än Malmö kanske och en Luleå. Och det är ju någonting som också är ett sakligt skäl. Och så har vi individprofil. Och för att tänka lite rätt här, så när vi gör en arbetsvärdering så pratar vi att vi värderar de arbetskrav som ställs på den tomma stolen som ingen sitter på. Och sen när och det är ju det vi försöker åstadkomma när vi ska göra den här analysen av likvärdiga arbeten. När vi tittar på lika analysen av lika arbeten och ska beskriva varför de olika personerna har den lön de har, då är den individuella delen, alltså den som sitter på stolens prestationer, som vi tittar på. Det kan vara en liten sån där klädhängare att hänga upp det på. Sen så finns det rörliga delar, men jag tror inte det finns så mycket av det i staten. Som bonusprogram och så vidare. Men det kan väl finnas lite tillägg kanske som också måste kollas upp att det inte kan bero på kön. Att det är bara vissa som har tillägg och att det har att göra med kön.
Och så är det, så ska, som sagt, så ska det här dokumenteras och det ska göras en åtgärdsplan. Och exempel på åtgärder, du frågar ju här om en lönejustering som hade kommit in. Men åtgärder kan också vara att ofta faktiskt så är det att det handlar om att lönekriterierna har varit otydliga och hur de har tillämpats. Och då kan ju en åtgärd vara att utbilda cheferna i lönesättning och kanske ibland också genom en jämställdhetsutbildning så de förstår det här, för att jag tror inte att det är någon chef som medvetet vill diskriminera eller göra skillnad på kvinnor och män. Det kan vara en åtgärd. En annan som vi har varit inne på, lönejustering för individ eller hela grupp. Och det kan faktiskt vara så att vi måste till och med bromsa en löneutveckling. Om vi tänker tillbaks på han Johan där som låg så högt och som hade så låg prestation och kanske hade, det är inte säkert att han ska ha samma löneutvecklingen i de kommande åren. I alla fall inte för de andra. Han kommer i kapp den lönesättningen då. Och sen när man har gjort sin åtgärdsplan, då ska den kostnadsberäknas och åtgärder ska göras direkt eller senast inom 3 år och då ska det läggas ut i den här planen. Och jag brukar säga att den svenska lagstiftningen är helt fantastisk. Använd den. Jag har varit ute i olika europeiska projekt med Equal Pay. Jag har tittat på många lagstiftningar. Det är ingen nästan som har, eller kanske Island nu, det har ju fått också väldigt spännande lagstiftning. Men just det här att det säger här att du ska göra detta varje år. Det ska göras en åtgärdsplan, den ska kostnadsberäknas och det ska samverkas. Det är ju fantastiskt. Det ger mycket insyn, det ger mycket, mycket incitament. Om vi alla hade, om alla arbetsgivare i Sverige hade gjort det här, då tror jag att vi hade minskat mycket av lönegapet, inte hela. För det finns andra skillnader mellan branscher också. Jag har en fråga. Om man inte riktigt kommer överens om att en löneskillnad beror på kön, arbetsgivaren tycker inte det, men som facklig kanske man tycker att det är det. Är det så att man bara har det här året, man har bara en gång på sig och sen är det kört, eller kan man ta upp det år efter år om problemet kvarstår? Det är väl klart man kan göra det, ja. Ja, det är det. Och om man inte kommer hela vägen första gången så får man fortsätta. Jag tycker också att det står ju här 3 år och det är ju det som gäller i lagstiftningen. Men jag kan se att om det är första gången man har gjort en lönekartläggning och det är många skillnader, då tycker jag det tar lite längre tid faktiskt innan man har fått en jämställd lönesättning och lönebildning på en arbetsplats. Och här gäller det ju att hålla i och hålla ut. För att, så att det inte blir någon löneglidning, att det kommer kompensationskrav från andra grupper som tycker att ja, nu har de där kvinnorna fått så mycket, nu är det vår tur. Det är alltid en sån risk alltså. För att det här uppfattas inte av alla som rättvist. Så man måste veta vad man gör och man måste hålla i det. En fråga kopplat till lönekriterier som du var inne på. Om man misstänker att lönekriterierna inte kanske är fullt eller tycker att de är fullt könsneutrala. Och också som du också var inne på här innan med att chefer kanske gör subjektiva eller ojämställda bedömningar kring lönekriterierna. Finns det någon särskild metodik, har en fråga kommit upp här. Något man kan jobba med, något särskilt verktyg eller så för att titta på de sakerna? Jag tycker löneutbildning för chefer, det tycker jag. Och sen så tycker jag att HR-avdelningen har ett särskilt ansvar. Om det är så att cheferna har fullt delegerat ansvar för att sätta lön, då är det ju så att de cheferna har ju inte full kunskap vad de andra cheferna gör. Och här tycker jag att chefer måste samarbeta under ledning av HR-avdelningen i den här frågan med tanke på att vi har de här kraven på jämställda löner. Det är inte bara hej och hå och köra på liksom. Det är mitt tips. Ja. Jag kan passa på att ta en annan fråga här som var intressant. Har ni sett några tendenser om man tänker på att om man skulle tänka att ett visst kön har vanligtvis söker sig, eller så här, i ansökningsprocessen om man till exempel tittar på annonser för utlysta tjänster. Har ni tittat på någonting kring olika begrepp eller saker som benämns i en annons, om det får
som följd att, att till exempel män har en större benägenhet att söka en viss tjänst? Absolut, det är väldigt vanligt. Och jag har sett flera exempel på att när man har gjort om annonserna. Jag kommer ihåg ett konsult, IT-konsultföretag i Göteborg som ändrade sina annonser och som skrev att vi söker IT-konsulter i kjol. Och de höjde sin, de dubblade sin andel kvinnliga sökande direkt, men de fick också flera manliga sökanden. Alltså det handlar ju om hur man marknadsför sig. Så har man in det här med att man jobbar med jämställda löner så är det väldigt attraktivt. Både för kvinnor och män skulle jag hävda. Man uppfattas så mycket mer modern. Nu har vi ju bara några minuter kvar och jag sa det att vi skulle titta på lite annat än lönekartläggningen också. Jag ville att vi skulle prata lite grann om synen på föräldraledighet och deltid och ingångslöner. Då gör jag det lite kort. Vi sa ju det tidigare att könslönegapet ökar när första barnet kommer. Att ta ut föräldraledighet hänger samman med sämre löneutveckling. Och det är särskilt tydligt bland de som har högst inkomster. Och eftersom kvinnor tar ut mera föräldraledighet har de sämre löneutveckling, särskilt om de sprider ledigheten ut över längre tid. Men en studie från forskningsinstitutet IFAU visar att även högavlönade lön, män som tar ut lång föräldraledighet straffas. En extra månad med föräldraledighet var korrelerat med 1,5% lägre lön för de 10% av männen som tjänade mest. För kvinnorna var motsvarande siffra 0,7%. Det här är ju intressant. Och det leder oss till en tanke om att det kanske är frånvaro som straffar sig, inte nödvändigtvis kön. Och det gör ju att vi måste fundera på, som facklig företrädare kan ju du vara med och påverka den kulturen som finns på arbetsplatsen och de normer som finns. Du kan verka för att det ses som lika naturligt för pappor att ta ut föräldraledighet och vab som för mammor och lika lång tid också. Och du kan verka för att kvinnorna inte med automatik går ner till deltid så fort barna kommer. Och du kan verka för en arbetsplats där det går att förena arbetsliv och föräldraskap. Och sen så ska du naturligtvis se till att i löneöversynen så ska föräldraledighet ha samma villkor som om de vore i arbete. Det står ju både i lag och i kollektivavtal. Det behöver följas upp i varje löneöversyn och inte minst heller i samband med lönekartläggningen. Så vill jag säga något om ingångslön och då säger jag men det är inte vi med i den förhandlingen. Nej, kanske inte, men jag menar att ni kan påverka det och att ni borde påverka det. För att det här med genusbias, som vi har varit lite inne på tidigare, eller förväntningar på kvinnor och män anges som ett skäl till varför kvinnor ofta får en lägre ingångslön än män. Nationalekonomen Jenny Seve Söderberg har visat att nyexaminerade kvinnor begär och får mindre än sina manliga kollegor med liknande bakgrund. Hon har gjort en väldigt, väldigt stor studie som publicerades förra månaden och baseras på ett material som samlats in under 13 år och omfattar 38 000 individer. Det är alltså otroligt stort och otroligt kvalitativt material. Och vi kan skicka ut länken till den här studien. Det är bra. Samtidigt som skickar ut presentation. Och de yrkesgrupper som berörs det är samhällsvetare, jurister, ekonomer, personalvetare och systemutvecklare. Och de har fått frågor om vad begärde du och vad fick du i ditt första jobb efter examen. Och efter att ha kontrollerat för en lång rad variabler som sektor, tidigare arbetserfarenhet, arbetstid med mera. Det är alltså helt bortplockat. Det spelar inte in på de här siffrorna. Så visar det sig att kvinnor har minst lika ofta som män ett löneanspråk. Cirka hälften av både män och kvinnorna har ett löneanspråk när de har sin första jobbintervju som de får också det här jobbet. Men kvinnor begär mellan 2,6 och 3,1% mindre än vad männen gör i ingångslön. Och när de först har fått lönesättningen så är lönegapet även högre än det, cirka 0,5% till. Det innebär alltså att det finns en komponent av att arbetsgivarna är hårdare, att de bromsar mer på kvinnorna än män, trots att de också begär mindre. Och det här ger ju, där börjar lönegapet mellan könen. Forskarna förklarar skillnaden med skillnader i könsstereotyper och förväntningar på könen. Det här att män förväntas vara mer tävlingsinriktade, det vill säga begära mer, och kvinnor mindre i förhandlingssituationer.
båda har ju incitament då till att leva upp efter de här förväntningarna. Män ska vara liksom lite tuffare då kanske och för att få jobbet, och kvinnorna ska inte vara lika påstridiga och lika bitchy, om man ska säga så. Det kan vara en förklaring. Men jag tänker också att det beror på en faktakunskap om hur det egentligen ser ut på arbetsmarknaden. Det har gjorts undersökningar inom SACO, både av ekonomer och ingenjörer, och som har visat att nyexaminerade kvinnor, både ingenjörer och ekonomer, får 1500 mindre i ingångslön. Och när de får frågan när de går sista året på universitetet, får de frågan: vad tror du att du ska få i lön efter jobbet? Ja, då säger de också 1500 mindre än vad männen säger. Ja, det är ju realistiskt, men samtidigt blir det här en självuppfyllande profetia. Och min tanke är då kan, ja, men kan vi göra någonting åt det här som fackliga? Det tycker jag. Jag hoppas att ni vill göra mer med det. För jag tänker att ni har en viktig roll ute bland studenterna för det första. Att prata med studenterna, utbilda dem i hur de kan ställa rätt löneanspråk och ge dem faktakunskap om ojämställdhet på arbetsmarknaden, men också om var lönerna ligger. Och jag tänker också att de ringer väl till er ibland, och då ska ni verkligen jobba med det, vare sig de ringer till arbetsplatsen eller till er centralt. Och jag tänker att kanske man kan göra någon särskild kampanj kring det här. Och jag tänker på ni på lokalt, ni skulle ju kunna prata om den här studien med era arbetsgivare och berätta om det här, och kanske kunna cheferna utbildas i det. Så har vi en större chans att lyckas. För att en sak med det här är ju att det här måste ju rättas till. Om det är ojämställda löner så måste ju rättas till. Det är ju risk att det tas ut av löneutrymme då sen. Ja, det ligger ju arbetsgivarens intresse också att det inte skapar det här från början. Ja, det är väldigt stort intresse för bägge parter. Ja, nu hinner inte jag min sista bild, verkar det som. Eller ska vi ta den? Ja, men jag ställer frågan i alla fall. Ja. Och den är ju så här. Vi ser ju ibland att de här skillnaderna, framförallt i likvärdiga arbeten, det rör sig kanske bara om någon hundralapp eller ett par hundralappar. Har det egentligen så stor betydelse? Ja, men det har ju det. Vi har ju gjort en beräkning på en löneskillnad på 500 kronor. Alltså att kvinnor har 98% av män. En sån skillnad, den växer ju till under ett helt arbetsliv, 370 000 kronor. Efter skatt så är det faktiskt 260 000 kronor. De pengarna skulle man ju bra gärna haft. I alla fall om det bara beror på mitt kön. Och i den beräkningen har inte effekten på pensionen beräknats. Så det har betydelse, och ni har betydelse att ni jobbar med de här frågorna. Tack för mig. Jag vill bara säga ett stort tack för att du har gett oss så mycket goda råd. Mm. Så mycket bra kunskap. Och också problematiserat kring en del frågor som dykt upp här. För det är ju så att det här är inte enkelt. Och jag tycker verkligen att du har satt fingret på ett antal frågor som vi måste fortsätta jobba med. Mm. Både på arbetsplatserna men också från förbundet centralt. Mm. Jag vill också påminna er att till den här presentationen så kommer det komma en massa användbara länkar. Jag vill också påminna er om att vi faktiskt har den löneskolan som finns och som vi gärna vill att man använder lokalt. Alltså en löneskola i partsrådets regi som vi och arbetsgivaren har arbetat fram. Mm. Och där tanken är att man ju ska gå den gemensamt både arbetsgivare och fack. Så att man liksom, apropå det här att du har betonat flera gånger under föreläsningen här, att det är väldigt viktigt att man har tillräckligt med kunskaper också hos cheferna. Mm. Den är bra, använd den. Sen har du också poängterat vikten av att vi faktiskt försöker lägga oss i de där ingångslönerna, även om vi inte riktigt har rätt formellt, så finns det ändå saker vi kan göra. Bland annat att upplysa de yngre och sådär. Det är några bollar som jag känner verkligen att vi ska fortsätta jobba vidare med. Jag hoppas och tror att ni har haft stor glädje av det som Marie har gett oss idag. Och jag skulle vilja säga att tack till också Elin och Sanna och våra kära tekniker som har gjort den här första webbsändningen möjlig. Och jag hoppas att den har funkat någorlunda även tekniskt, och det tror jag faktiskt. Tack så hemskt mycket, och framförallt tack till alla er som har använt en stor del av denna den 8 mars till att fördjupa er och förbättra er förmåga att driva på i de här så viktiga jämställdhetsfrågorna. Ha en fortsatt bra fredag och så hörs vi igen framöver. Tack!